Kärlekstema den här veckan, Kevin. Hur ska det bli? Mycket kärlek. Jag har väntat så mycket och så länge för det här. Jag visste inte att det kan bli en kärlekstema. Jag visste att det kan vara en balladtema. Men kärlek, och de filmer mig med flickvän. Och då... Det här är otroligt. Jag ska komma ihåg det här i hela mitt liv. För att man spelar in och man kollar år efter år. När man blir äldre, man kan kolla, den där har vi gjort tillsammans, jag och henne. För att hon blir en del av min musik mycket och min framträdande. Jag berättar om låtarna du ska sjunga. Jag ska sjunga If Tomorrow Never Comes. Och jag ska dedikera den för min flickvän Sofia. Och jag tycker att det är så fin låt. Och texten, där typ jag gör alltid texten. Han säger sometimes late at night I lie awake and watch her sleeping. Så och det gör jag faktiskt ibland när jag kan inte sova. Och så det är så fint när man kan känna vad man sjunger, så som man kan gå in i låten så mycket. Det känner som låten är min, men det är inte mitt låt. Jag ska sjunga en låt till fansen. För att they deserve it. Och utan dem, utan er, jag skulle aldrig vara här. För att när jag står på scen och har så många folk och vet att folk har röstat och folk, det känns mycket bra. Mycket bra för en person inne. Och jag uppskattar så mycket och blir bara tacksam. Låten heter In the Shadows från Erasmus. Och han säger I've been watching, I've been waiting in the shadows. Typ jag var på Malta och det var inte så mycket sol, det var in the shadows. Så jag kallade på svensk fans från där. I've been watching, I've been waiting in the shadows. Men jag måste så tacka alla fans, och då, jag kallar dem för vänner, inte vänner. Alla mina vänner. Och jag kan alltid tacka för mycket, men... Har du alltid varit så här tacksam och ödmjuk, eller är det någonting som har kommit med kärleken? Jag vet inte. Nej, jag har alltid varit så här. Jag tror det i alla fall. Jag hade inte så mycket fans på mat, så jag kan inte säga. Men det är en del av person, tror jag. Jag tror det är bara bra om man uppskattar vad, för att om någon gör någonting för mig och jag tackar inte dem, den andra personen ska bli, varför har jag inte tackat? Eller några, vissa folk, de säger oh, whatever, you know. Men vissa folk vill att man uppskattar. Och jag är en sån person.